How is he? Is he like tough to gallop? No, is he tough? No, he mumps take him away from the pony and warm him up good? Yeah, snap him. Jag tycker att det är det roligaste. Jag skulle inte byta det mot någon, alltså något annat jobb. Galopphästridningen är, alltså när det går lap out, den känslan är obeskrivlig. Alltså den är magisk. 111-4, less than a quarter of a mile to go. Benny Olsen and Slingin Sammy B have kicked away with the four. Och det är det bästa, bästa, bästa med ridningen. När det går fort och kolla liksom. Och vara först. Det är det bästa. Jag blir helt tomarögd. Sorry. Det är verkligen det här jag vill.